Okej, nu ska vi dra hem och sätta igång och bygga den här jävla bilen. Och håller på att skruva sig allting och mörka ihop allting och göra en god smet. Det kommer vara olika erbjudanden och olika rabattkoder för varje avsnitt som handlar om att bygga ut den här bilen. Och det här avsnittet är en rabattkod som heter. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi börja det här ljudbygget i Skevan. Och idag så är vi utanför BRL i Karlstad. Här kan man köpa allt som har med ljud att göra. Billjud, hemmaljud. Fan, nu ringer det också. Ja, vi tar det sen. Det finns tv-apparater och allt möjligt skit. Vi går in så får ni se. Delningsfilter, diskanter, slutsteg, basar. Vi har inte alla middar hemma och vi har inte, vad var det vi inte hade mer? Den här ljudprocessorn, ja precis. Så det hämtar vi en annan dag. Men vi börjar lasta ut, fyller bilen med grejer. Det här är julafton det. Oh, jävlar vad tunga de var. Jag tar den i taget då. Ja. Oh, jävlar. Ja, tack för idag då. Så här är det när man har barnvagnar och hundar och skit. Okej, nu ska vi dra hem och sätta igång och bygga den här jävla bilen. Och håller på att skruva sig allting och mörka ihop allting och göra en god smet. La. Lala. Oj, jag är punktering. Varför sa ni ingenting för? Tanken med det här är att det ska sitta två stycken 8-tums middar i varje dörr och 4 stycken middar i bak i hatthyllan. Och sen 2 diskanter fram, 2 diskanter bak. Och 2 stycken 12-tums basar i bagageluckan. Jag tänker att jag ska bygga en bandpasslåda till de här 12-tummarna som ska ha portarna upp i hatthyllan då, så man får in ljudet i kupén. Men ja, så är det med det. Nu tänkte jag att vi ska försöka ta loss lite grejer, dörrsidor och hatthylla så att vi kan börja byggnationer utav de här lådorna då, till middarna. Nu har jag aldrig skruvat med sån här förut så att jag har ingen aning om hur man tar bort dörrsidorna. Men vi får väl prova lite. Jag tror inte det kan vara så jävla invecklat faktiskt. Där ska vi ha en stjärnmejsel och där ska vi ha en stjärnmejsel. Sådär. Hur fan får man loss dem här då? Nu har jag kommit på hur de här sitter. De här är fjädrade. Och där sitter en liten
sprint. Så. Så där. Då är sidan borta. Nice. Någonting som är jävligt viktigt när man håller på med sådana grejer, det är att fotografera så man minns hur saker och ting satt. Det är väldigt noga att man är liksom, ja, det är väldigt viktigt att man är noga med såna här grejer, för att det är liksom en bil från 58 som gjordes i ett år bara, och ja, går såna här grejer sönder så finns det risk att det inte går att få tag i. Så det är viktigt att man är noga, va? Noga! Se till att vara noga på det. Noga? Man måste vara noga. Men jag är alltid noga när jag jobbar. Det är väldigt viktigt att vara noga. När den arbetar ska man vara noga. Men gud vad noga. Måste vara noga. Klart den ska vara noga. Och arbeta på jobbet. Okej. Hatthyllan verkar ju sitta svetsad. Och den här hatthyllan vill jag bygga ljud i. Så då får vi kapa den. För jag vill kunna sätta tillbaka liksom originalen sen. Eller att det finns möjlighet att sätta tillbaka original när någon liksom köper bilen eller så här liksom, om de vill. Så att jag tänker att jag kapar loss den här. Och sen så bygger jag en ny. Med plats för de här middarna då. Och portar eventuellt. Eller om jag kör porten ut genom den här. För att här sitter det här Impala-märket i baksätet, i ryggstödet. Ett galler, för här sitter det i en högtalare annars, original. Tror jag, misstänker det, eftersom det ser ut så här. Där skulle man också kunna ha en basport. Yeah! Jag tänkte jag ska visa hur jag tänkte bygga då. Det ska vara som sagt två stycken 12-tums basar i bak i en bandpasslåda med portarna upp liksom, så att ljudet kommer in i kupén. Dörrarna ska ha två stycken 8-tums middar vardera, och det ska sitta fyra stycken 8-tums middar i hatthyllan. Ja, någonting så där då. Kommer det vara i dörrarna. Ja, jag tänker att de ska vara riktade lite liksom upp mot personen som sitter i bilen. Typ så där då kanske. Lite så. Det ska vara 5000 watt på middarna i bilen och 5000 watt på steget till basarna. Så tänker jag, och det här är alltså inköpt på BRL. Och ni som tittar på det här kommer få en rabattkod utav mig som gäller på alla fysiska butiker, alla BRL-butiker i Sverige. Och den är liksom exklusiv för er som tittar på det här. Men den kommer jag droppa lite senare, så ni måste hänga kvar och ni måste kolla på den här serien.
så kommer ni få ta del av en rabattkod som är jävligt, jävligt bra faktiskt. Så att ni också kan handla skitbra grejer, skitbilligt. Lite så här då. Nu ska det vara en annan hatthylla då. Men någonting sånt här kan man tänka att att det ska se ut här då. Två middar där, två middar här, två diskanter där bak. Och så porten, det verkar bli dåligt med plats vad jag kan se nu. Så porten kan faktiskt vara i den här mitt gallret som jag sa innan. Dyngöt, perfekt, perfekt. Och det är så här. Det kommer vara olika erbjudanden och olika rabattkoder för varje avsnitt som handlar om att bygga ljud i den här bilen. Och det här avsnittet är en rabattkod som heter GAS10. Det kan ni uppge i alla fysiska butiker, alla fysiska BRL-butiker i Sverige. GAS10. Och det kommer vara nya erbjudanden i varje avsnitt. Så det är viktigt att ni följer med och kollar på alla de här klipperna jag gör. För det är olika BRL-erbjudanden i varje jävla avsnitt. GAS10 är i denna. Det ger 10% rabatt på alla gasprodukter från BRL i fysiska butiker. Så nu har ni fattat det. Här tänkte jag att porten kunde vara. I den. Men jag tycker vi gör så här. Vi avslutar för idag. Häng kvar. Kolla på nästkommande serier. Så att ni också kan köpa ett dyngbra ljud. Och spela era bilar. Skitbilligt. Vi hörs nästa video. Ha det bra. Hej. Yeah.